Korpbergets naturreservat ligger vid Slätbaken, en bit från Stegeborg på norra sidan. Man åker in till Brevik och stannar där, går in till naturreservatet. Naturreservat, vandringsled 2 kilometer blir perfekt. Så mycket skyltar där så jag inte med att läsa, men det stod nog Brevik. Det är nog Breviksgården här vid Slätbaken. Det stod också Korpbergets naturreservat. På den här skylten stod det naturreservat 400 meter. Och så Eskilsgrotta. Vem vill missa Eskilsgrotta? Vandringsled 2 kilometer. Det är bara att traska iväg. Fortsätter det. Ska ju vara 2 kilometer runt den här vandringsleden. Vad har vi här då? Ser det konstigt ut, men det har sin förklaring. Det är en sån här teknikbana här. Teknikbana, det är nog inte riktigt min disciplin, utan vi fortsätter in här. Men Eskilsgrotta, det låter. Naturreservat Korpberget. Vandringsleden fortsätter nog in här. Naturreservatet, ska vi se vad vi får uppleva här inne då. Vi smyger vidare in här. Här står det Eskilsgrotta. Jag ser en öppning där inne i berget, ser ni det? Ska vi gå och titta på det? Det ska vi väl när vi har gått in här till Korpbergets naturreservat. Eskilsgrotta, ja. Och smyga in i den här grotten. Inte jättestor men inte så liten heller. Så takfönster. Letar sig dagsljuset in här. Det här var faktiskt en riktigt häftig grotta. Inte jättestor. Men ändå speciell på något sätt där. Slinger där. Det känns som det här börjar bli bra mycket längre. 2 kilometer. Jag ska försöka leta mig tillbaka. Vi går ner till grillplatsen. Här nere var ju väldigt fint. En udde. Nu börjar jag känna att tiden börjar bli knapp för det här. Nu har jag gått ner till grillplatsen och hoppas att jag kan ta mig bort till Brevik. Längs med Slätbaken här. Annars blir det att gå tillbaka. Så att om ni ska gå till Korpberget, kolla på en karta först. Så ni ser var alla de här slingorna tar vägen. För det här var inte det allra lättaste. Men det är väl nu det börjar bli äventyr. Kommer till en liten vik här. Jag ska försöka ta mig genom längs stranden här. Bergen går ju inte att klättra upp. Här klättrar man inte upp. Det gör man absolut inte. Här kommer inte jag längre om jag inte simmar. Det har jag väl ingen lust med nu, slutet av oktober. Så här packar vi ner kameran och allting. För nu är det lite halvbråttom att hinna tillbaka ut här innan mörkret kommer. Vi har ju fått vintertid och då smyger sig natten på tidigare än vad vi är riktigt vana vid. Nu stannar jag till på hemvägen och här ser jag på kartan precis var slingan går. Så titta på den här kartan här innan ni ger er in i skogen här.